Ja, vi da finner år vennjeren til nästan og hva er det å si om dysten det? Jag måste säga att det är en av de vanskliga dysten någon tror jag att det är som dyst som man eier vinna och helst vinna vi några mål och nästan. Det är ofta ringt att motivera sig till en sån dyst så man helter att det går inte så lätt men Strandekar är inte helt att kimsa att så det blir vanskligare dyster än de flesta det råknar vi. Det så lätt ut att börja vi så kommer det fram om några mål och så narskast att det en tunna vara 3 mål måne och men så låt det fram att det vad säger du vet du hålla nu? Nej, det är vi att hålla koncentration, hålla fair och alla tunna jöknen och det som vi har nog några utskiftningar i löpet av nästan där så man bryter rytmen att jag kan näka av vännen. Men det är vi att man klarar inte hålla sig koncentrera så länge tid till att det är sån som säger en vansklig dyster alltså man hellre att det blir så lätt men det blir det bara inte. Är det en motivation till nästa dysten att vinna vid touchmålen? Ja, jag är så säker att hvis vi heter spel till nästa dyst så stannar vi inte efter vid 2 minuter. Det skulle därför bara vid. Ja, då säger spelet ska brötas till nästa dyst. Kvart ska brötas, tempo och ja, I allt mer inställningen alltså och det är säkert att till tandisten tar i alla mer klarar och det är en helt annan dyst än det som värde alltså det är inte bänge för. Tack för och gå ett nu via kapitlet. Tack ska du ha.